Tjena YouTube och varmt välkomna tillbaka till garaget. Idag är det äntligen dags att åka till Uddevalla och mappa den här bilen. Vi har ju faktiskt redan gjort en video som heter Förbereder min bil för mappning. Och vi fick den ju mappad på landsvägen här och bilen går i sig fantastiskt fint. Sen skulle vi åka och dynomappa den här och kolla vilken effekt vi kan få ut. Men så hände ju någonting på vägen. Och så dog gnistan ut. Och så den blev vi ståendes och idag ser bilen ut så här. Fy och skam. Det jag vet att vi måste åtgärda är fixa bromsarna. För bromspedalen är svampig på den. Och jag och Johan har bytt både broms, huvudbromscylinder och bromsservo. Och ingenting har hjälpt. Så vi ska försöka gå till botten med bromsproblemet. Och så har drivremmarna gått av. För att tanken är att jag ska åka upp på torsdag till Uddevalla. Och Johan kommer på fredag efter jobbet och hämtar bilen och kör den till Uddevalla. Så möts vi där uppe. Och nu ska jag inte köta mer utan vi får börja med att tvätta av den här i alla fall. Vi ska inte filma när vi tvättar hela bilen, men här har vi ju liksom inbränd mossa från solen. Och utan Mach 25. Nu ser det bli med A25 på. Jag skulle egentligen sitta fast inne lite mer och det har liksom torkat in nästan, men vi provar så får ni se. Perfekt i husvagnen och allt som är mossigt och jävligt. Här kommer vi behöva ta en gång till sen. Men nu ska vi spola på här. Mach 25 funkar även fint i fonden sen. Här har vi kört på lite A25 foamlansen bara, så det blir kul att se hur detta blir. Det är ganska bra. Här försvann allt. Här är lite kvar, vi kommer behöva... Det har liksom oxiderat sig fast i lacken. Det är ju också för att du inte lät det verka så länge kanske. Vi ska byta den här vakuumslangen som går till bromsservan också. Den ser lite mösig ut. Vi kan ha något fel i den kanske. Ja. Sätter lite ny. Jävla flugor alltså, shit! Det är fluginvasion idag. Så. Det är andra jävla bakrumläckage på den här, för jag vet att de sa ju att det var lite dåligt vakuum. Men tror du det när de mappade den? Jo. Men de kollade, de hittade ju aldrig någonting. Den går till turbon. Den är pluggad. Den skulle vi satt en slangklämma på med. Den går ju till mappsensor. Ja, nya remmar. Och den öppnade upp och ner. Ja, men gud. Och då har jag en fru som fixar den här. Ja, det är tur att ha en fru ibland. Åh, herregud. Åh, herregud. Tretums avgasrör.
istället för lambda-sond, eller istället för luftmassemätare. Temperaturen, det är därför den inte svarar direkt på oss. Lite ny olja, oljefilter ska vi innan de får plåga den på dynon. Mm. Ladda batteriet ordentligt måste vi göra. Och vi har varvat här lite, eller varvade till 5000 och fläktremmarna sitter ju kvar. I alla fall. Mm. Ja. Den här slangadaptern, jag vet inte om det är ett år sedan, jag gjorde lite ett och ett halvt år sedan. Den här slangen, svarta tjocka här, den är köpt hos Smen i Habo, kvalitetsslang. Den lilla biten här är Biltema-slang. Men nu är det inget bränsletryck på i här, men innan när vi bara lyfter slangen så här, så bara pissar det ut här. Och vi ska plocka isär den här lilla slangbiten från Biltema så ska ni få se hur den ser ut. Så. Pumpar du i en skvätt där? Vänta lite. Har det nog inte mö som saknas? Ja, jag ska pumpa. Jag tror fan jag har bytt olja den en gång. Vänta lite. Jag ska bara se. Ja, för den oljan såg jag fler skött. Som var i. Ja, men vi ska inte byta oljan när människor håller på. Den var bara jättedålig och brun och äcklig. Ja, men ta med den då. Om du har en sån nyckel där. Har du mer? Ja. Har du mer? Ja. Jag har hemma med det. Jag har bara 100 liter kvar. Eller? Ja, det vet fan om det räcker. Alltså. Ja, vad gör vi nu? Vi byter olja i? I bakaxeln. Ja. Det är inte en människa i hela världen som vet när det är gjort sist. Nej. Jag har aldrig brukat bilen själv liksom. Och nu ska vi den en liten roadtrip till Uddevalla. Och Johan ska köra den både dit och hem. Ja, då vill jag ju veta att bakaxeln inte rasar på vägen. För du kör ju rätt mycket med den här. Eller inte, men nu kanske det blir att vi kör med den. Ja, men den är så fruktansvärt ful. Jag har ju inte gjort färdig. Ja, för den oljan var ju jättefin. Det var ju vatten i den. Var det? Ja. Jag hade hängt med en sväng till er. Smålänningen här, eller? Ja. Vad har du? Smålänningen. Ja, vi plockar isär den här då. Kolla hur själva slangen ser ut. Här är min fina adapter jag byggde. Istället för att åka och hämta den i sån här bara. I större storlek. Tänkte vi skulle få ur själva gummibiten i här och titta hur den ser ut. Kolla. Ja, men herregud. Ja, köp inte. Ja, den är inte 2 år gammal. Nej. Och den här, och så jag vet vi fick kommentarer och så skrev, ja men den tål inte E85. Men det står ju för den heter ju bränsleslang på Biltema. Kolla. Helt sjukt, men fan. Den bara liksom
vittra sönder. Det vore ju olagligt att sälja sån skit. Eller? Det är ju livsfarligt. Ja. Det var ju likadant på blåa 240 när vi sålde till. Ja, och det var ju denna slangen. Ja. Från samma bait vi hade på det. Och vi har inte köpt någon ny slang därifrån. Nej, någonsin efter, givetvis. Utan det här är ju sen innan. Har du skruvat dit pluggen då? Ja. Hej! Men Johan! Det här jobbet står och pumpar. Någon som vill hålla slangen inne. Ja. Ja. Fast det var ju rätt mycket olja i den här bakaxeln om man jämför med vissa andra bilar man har tömt på. Ja, man får ut 2 deciliter, man undrar hur länge. När jag köpte den här bilen så fick jag med två bakaxlar på köpet. Och för den bakaxeln satt på var helt mul, helt rasad. Och jag bytte bakaxel och så skulle jag ut och provköra. Kom ut på 195. Så jag började som någon drej handbromsen. Jag var helt tom på olja. Den ska första provköra. Jag var bara hem och boxera hem den och byta bakaxel igen. Jag hade varit bra att kolla det innan då, ja, kanske. Ja, så mycket jobb jag hade sparat. Mm. Så den har bytt bakaxel på 2 gånger. Hela. Hela? Ja. Ja. Det blir ju den tredje bytet då. Det blir lättare du har kört den till Uddevalla. Ja, men vi motverkar ju den. Vi byter till och med olja. Nu rinner det över. Det räckte ju precis. En och en halv liter. Så att vi pluggar. Den är bortslarvad. För länge sedan. Ja. Det är därför vi fyller på olja hela tiden. Och då såg jag inte jättefräsch ut. Nej. Har du nya sådana annars då? Men du, vi gör så. Vi klipper slangen och så tar vi den med hylsa istället. Så håller vi i på den sidan bara. Ja. Eller är du med? Nej, va? Då gör vi. Vi tar en gång igen. Hur mycket ska vi ta? Vi får det. Vill du bara sätta någon som den här under så den inte droppar? Så. Och. Så. Oj. Skål. Så vi tar bägge? Gör det. Räddad av Aleskon igen? Ja, den hade jag aldrig fått ur annars. Jag hade kunnat brutit den hela fästet. Men det var så. Så. Nu ska vi ha en långhylsa som passar på här och göra rent här med. Fan, vad gött. För små och för stora. Det är fel gänga. Ja, det är 1,25 med dem, va? MT. Ingen aning. Ja. Då får man ju veta efter sådana. Idag är det en ny dag i Johans garage och jag står och konar lite bromsrör. Vi har tagit beslutet att byta slangarna här och hoppas att vi har felet i dem. Och Johan gör en specialmutte. Ja. Kolla vad tjusigt. Så, då har vi 2 nya bromsslangar. Och en ny banjo. Nu ska jag och Johan ta och lufta de här, men det har ni sett 2 miljoner gånger så jag tror inte vi behöver filma det, Johan, va? Nej, det får väl hoppas på något sätt. Ja, nu är det en ny dag igen och jag är tillbaka i Johans garage och han är och jobbar. Vi hittade igår kväll att mina nya bromsok, här är nog felet. Det läcker ifrån den här kolven. Så det kan nog vara den här kolven som läcker, som har varit boven i dramat hela tiden. Och imorgon så är vi till Uddevalla. Vi hinner inte beställa några renoveringssatser i bromsoket. Och jag hittade hemma till bromsok bak. Och de kolvarna är 38 mm som sitter i här. Och jag tror de är det i bak med.
Så har vi tur så passar den här innersta packningen. Och gör inte det så... Ja, jag vet inte vad som händer faktiskt. Det blir nog inget Uddevalla i alla fall. Och jag tänkte vi skulle varit lite fiffiga och sett om vi kunde fått ut kolven. Och bytt det här utan att behöva ta ut hela... Ta den hela bamsåket. Det är det enda jag inte gillar på 240 faktiskt. Det är den här lösningen med bromsslangen och rören. Usch, det är som att må dåligt alltså. Jag vet att man måste göra om allt detta. Bromsklossen är... Ja, jag kanske inte ens behöver ta ur bromsskivan. Ja, nu behöver jag vara här med mitt ansikte och meka, tyvärr. Fick jag ur den nya, eller den gamla bromskolven. Den är ju ny men... Hur ser tätningen ut här? Den är ju liksom oskadd. Varför har den läckt? Se om den andra nya packningen är likadan. Ja, det är exakt samma. Vi sätter dit en ny packning och trycker i kolven. Ja. Det är det enda vi kan göra. Och det är från den kolven garanterat läckte? Ja. Så inte kommer från den över? Nej, det är från den. Så vi renoverar det på plats här. Ja. Den jävla damasken med det. Ja, men den kan vi nog sätta på efterhand sen. Vi fick in den i alla fall. Nu måste vi släppa på en luftnippel för att kunna trycka in den helt. Så. Så otroligt svårt att filma Johans garage för han har sånt motljus där uppifrån. Ja. Det här är ju lättare sagt än gjort att göra på plats liksom. Ja, då vet ni det gott. Folk hemma och jag med. Det går fint att renovera och åka utan att plocka den om. Eller bara på 240. Ja. Nu väntar vi på att Johan kommer så får han hjälpa mig att lufta den här. Tänker jag. Yes, och han har precis slutat jobbet och är på väg hemåt nu. Ja. What's up guys? Nu är Johan tillbaka och vi lyfter bromsarna. Ja, det är luft någonstans där. Är det? Luft allihopa då. Ja, nu är det ju tätt. Tror jag i alla fall. Ja, det är blött under här frågan. Vad det kom lite få nu. Ja, men det har nog runnit från den här nippen på baksidan där. Den gick att lossa utan att den gick av i alla fall. Den med. Ja, jag är redo. Ja. Ja. Kuttar vi. En gång till. Och ja. Ja. Ja, den är det ju ingen luft i alla fall. Jag har dratt åt igen. Ja. Den är ingen luft i heller. Jag tar den sista översta här nu då. Ja, jag är redo. Har du dragit åt? Ja. Oj. Ja. Ja, där kom det ett par lite, där kom det lite luft. Ja. Ett par en till, jag är klar. Ja, jag har
Ja, det är ingen mer luft kvar i detta åket nu. Så hur känns den nu då? Ja. Ja, men det är så lugnt där. Vi har ju luftat bak. Ja. Testa ändå. Ja, jag drar på. Nej, får vi gå upp. Vi kan göra en till i alla fall. Ja, jag drar på. Jag tror fan det är ingen luft i där, du vet, det kommer bara ren bromsvätska. Ja, det känns ju bra när det är bra. Här kan vi behöva rulla lite bara. Ja, så vi skickar dig på motortunnarna så vi får provköra, eller? Se där, ja. Herregud. Det är värsta turtles ju. Det gick ju bra. Så nu kan jag tro att jag är väldigt smal också. Ja, så vi gör nu då. Ja, vi ska stoppa dit nya motorkuddar. För att de som sitter där är inte så jädra fräscha om man säger så. Och det frestar lite i de här när de kör den på dyno. För det här är bara tills på innan det här röret går lite. Mm. Så. Jag hoppas att du får ut den där nu. Nej. Så att jag kan inte pumpa mer. Du är snabb nu, Mackan. Och tänk så... Ja, jag väntar där. Vi måste ha en kofot eller något. Vi borde fan ska ha fingrarna där. Nej, Johan. Försiktigt. Har du någon kofot? Ja. Den var dålig. Får se. Jag bara skjuter igenom lite. Ja. Om du håller still så är det lättare att filma dem. Mm. Var lite skillnad. Ja. Oh, hur fan ska vi få in det här då? Vad är det jävla hålet då? Snett uppåt mot generatorn. Men där får vi inte plats. Hur fan ska vi få ner den här nu då? Ska vi skruva på muttern? Ja. Stängde jag precis när ni fick det, va? Då tror de att vi har stått i 3 timmar när vi har hållit på. Det gör inget. Det kan vara bra. Ja, det här blir spännande. De piggarna ska alltså ner i. Ja, oh shit, kolla det motorfästet nu. Ja, men det var inte dåligt. Så långt. Ni ska inte lämna. Hur du är? Jag måste se. Vänta. Åh, jag ser ut. Ni kan inte lossa det också, så kanske det blir lättare. Eller? Nej. Nej, jag vet inte, eller så får vi... Det är motorn som går bakåt. Släpp in motorn då. Nu händer det lite. Kolla om du går förra. Ja. Så, försiktigt nu då. Han går inte i det. Stopp! För... Nej, jag tänkte att han tvinga ner. Vi har gjort så fram och tillbaka hela tiden nu. Ja, nu börjar jag ju likna något snart. Där, han är på plats. Så. Hoho! Så. Kolla, vänta. Måste jag försöka få med det här på film. Titta, den är i hålet där. Ja, det är en jävla skillnad. Jag blir nog lite trevligare i gången nu med. Ja. När allt inte är helt löst. Nu pausar jag lite för jag har kramp i armen. Det var den lätta. Ja.
Den andra sidan kanske är lättare, det vet jag inte. Nej. Så mycket har du inte gjort på den här bilen flera år. Nej. Jag skulle behöva göra så mycket. Jag skulle behöva plocka ner allt detta igen. Men nu är det helt förstörd. Ja, är det den som ligger där eller? Ja, det är den andra. Ja, men den är ju. Så vacker. Eller inte. Och den nya får jag se. Nej, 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 nej. Mm. Nu så har vi fått dit det jävla obäcket igen. Ja. Så vi hänger i dem där uppe först. Åh, jag vet faktiskt inte hur långt jag ska träga. Och så bara styra ner dem. Han är i hålen och så här. Nej, mer är han, Eina. För det är jävligare för i bultarna där uppe. Ja, det tror jag med. Och så bara prova det. Kanske vi har sån chans tur att den liksom bara... Ja, jag ser inte dem i ingen. Men om jag... Så jag sänker lite försiktigt där. Ja. Ja, stopp. Ja, där är vi rätt nära. Ja, det är jävligt nära. Väldigt, väldigt, väldigt svårt att filma här. Vi får se om vi kan se den andra. Om jag trycker kan du gänga skruvarna lite. Så ja. Det här var för bra. Vänta lite, jag ska sänka lite till dörr till. Vända. Så vänder jag på den. Då har han gått i, va? Ja, det måste han göra. Den andra passade med, va? Ja. Det var smidigare då. Ja, oh, vad fan är det? Den fick ju 9 kakor och 10. 9 kakor och 10? Inte 9 kuddar då? Nej, kakor. Kakor. Mm. Alltså vi kör helt service på den här innan vi är så i väg. Jajamän. Och så kanske han inte ens får köra här. Nej. Ja, men det ska vi göra. Oj, vi sen blockar. Vi ska upp och slänga. Vi ser det. Motor. Ja, men vi kan ju inte byta motor för vi har dåliga bromsar. Det har du menar det. Det är typiskt Johan det. Om du skulle motorn där uppe. Är dåliga bromsar på bilen, Johan direkt. Nej, vi byter motor. Ja, ja. Herregud, det är ju motorn som är slö när man har dåliga bromsar. Jajamän. Så, nya motorkuddar, nya bromsslangar. Renoverat bromsåk. Lite bränsleslang och så ska vi in med lite ny olja med. Så vi har oljat bakaxeln och vi har gjort superservice på den här. Nu. Vad har ni? Nu får jag se. Nu filmar jag lite. Den var ju så nöjd den olja. Vad dålig eller? Han har gått en mappning. Sliter på motorn. Ja, en mappning och fram och tillbaka till Tidaholm och hit. Ja. På ny olja ser den ut så här. Ja. Där de är skit i motorn med. Jag tror vi bytte oljan innan och så frågade den på dygnon. Ja. Men nu är det ju blött där. Ja, det är det va? Ja. Det är inte bra det åket så vi åker ner och köpa ett nytt. Ja, Mackan får byta oljan här. Sätter på nytt oljefilter medan Johan drar och köper ett nytt bromsåk. Och sen får de filma själva för nu måste jag dra. 3 dagars slit här nu. Och motorkuddar och alltihopa på plats. Ett nytt oljefilter på plats. Vi ska fylla på olja. Och så ser vi på bromsåket här. Ett litet, litet läckage. Och det är förmodligen det här som vi har haft som är problem hela tiden. Så jag har bytt halva bilen. För att man misstänker ju inte att ens splärans nya ok kass liksom. Men det läcker trots ny packning så jag vet inte riktigt vad som är fel på det. Vad så spricka i oket på något sätt eller? Ja, jag har ingen aning. Så i desperat försök här nu onsdag kväll innan vi åker imorgon så är Johan på väg in och köper ett nytt ok. Så vi får skifta det här nu och jobba halva natten och hoppas att
bilen rullar imorgon.